Det är EES-avtalet, vad tycker ni om det? Det var jag lite orolig när det skulle införas. För det står det enligt EES-avtalet så ska all kommunal upphandling över 1,5 miljoner ska ut på hela EES-marknaden. Tänk er här uppe då en morgon man vaknar och så är snö en halv meter. Ja, men då är det inte bara för kommunen att ringa till någon lokal åkare. Utan då ska de kanske börja ringa ner till Milano och fråga om de har någon traktor att skicka upp. Ja, det tycker jag känns oroligt. Det här är en väldigt svår fråga. Därför frågar jag en äldre dam som vi har hemma i byn. Hon heter Gärda. Och jag sa till henne så här: Gärda, vad tycker du om det med EG? Tycker du vi ska gå med? Nej, sa hon, inte då jag och Gunnar inte. Ja, hur tänker du då? Nej, vi är redan med så mycket. Gunnar, han är med i idrottsföreningen och själv är jag med i Röda Korset. Och så är vi bägge med i Fåravelsföreningen. Så man ska inte vara med så mycket som man inte hinner gå på mötena. Ja, men sen vore det väl bra om vi var med, tänkt, och kan man resa och arbeta fritt var som helst i Europa. Nej, sen jag vet inte, Gunnar, han jobbar 15 år på järnverk i Luleå och mellan varje dag. Då fick han både resa och arbeta, inte var det så fritt. Inte. Ja, men så jag tänkt på ungdomarna. Tänk på ungdomarna, om vi är med i EG så kan de gå skola var som helst. Vill de gå i Paris på Sorbonne så kan de göra det. Men sen, hur ska jag gå till? När inte en skolskjuts och något pite fungerar. Så hon var mor. Själv har jag också varit tveksam länge. Och sossarna, de bytte ju linje, de var mot i 30 år. Sossarna var mot i 30 år, sen ändrade de linjen. Och det är så bråttom så han inte ens meddelar sina medlemmar. Och då tänkte jag så här att, vad beror det där på? Och så var han i Stockholm och så såg att Mats Hellström skulle vara på Sergels torg och hålla ett tal och förklara sossarnas egen linje. Och jag vet om ni har varit på Sergels torg så är det ju ett jävla liv där det är liksom hiphop och allt möjligt som håller på att leva om där. Men när jag stod så här så hörde jag tydligt Mats Hellström tala. Om jag lutar mig lite grann så här, då kunde jag höra Marias enmansorkester någonstans i fjärran spela sina gamla goda religiösa låtar. Och så här lät det för mig då, sossarnas egen linje. Det bara är så att det måste vi förstå att Sverige är ett litet land. Men av olika skäl så har vi hävdat oss väl och kanske därför glömt bort det ibland. Men vi har alltid haft en välutbildad arbetskraft och en stark exportindustri. Men om inte vi snart inom kort inser att hälften utav vår export går till egen länder, ja då vet vi vad som händer, då är snart en tid förbi. Och när vi inser det, då kan vi också se att om vi ska få sälja, ja då måste vi välja att gå med. För om vi går med i den europeiska gemenskapen, snart vi slutar öka till färden och gå in i Kanans land. Men vi har inget annat val, och trots borgarnas förtal är vi en stark industrination. Och helt uppenbart är att arbetsmarknadens parter, enligt gammal svensk tradition, inte strejkar och bråkar utan sätter sig och bråkar och tar ansvar för vårt lands ekonomi. Så därför kan vi faktiskt ha chansen att klara konkurrensen även ifall det släpps fri. Fast det är klart att det är givet att det inom näringslivet finns företag som sen kanske tvingas slå igen. Ja, så blir det kanske, men för andra branscher kan den nya marknaden ge nya chanser. Jag har hört om en stad ovan molnen och en jordiska dimhöll i dalen. Och en gång är jag. Därför tror jag att vi faktiskt allihopa måste inse det, vare sig vi vill eller inte, att vi ligger lite långt ifrån Europa. Och därför är det viktigt för oss att vi ser till att transporterna måste effektiviseras. Det får inte finnas någon flaskhals alls, för svenska varor de ska levereras ner till någon mellan europeisk kung. Så jag tycker det är givet att i det perspektivet se tro på bron över Öresund. Han har öppnat pärleporten så att jag kan komma in. Och fast det kanske kan tyckas svårt för oss att lyckas hävda våra svenska särintressen, så är det just för det som vi måste gå med för att kunna påverka processen. För som medlemsland så kan vi efterhand bli en förebild som sen kan stå modell i kampen för freden och för solidariteten, för de fattiga och kvinnorna och mot arbetslösheten. På så sätt vill vi i vårt parti sprida våran svenska socialdemokrati till en stad. Jag är på vandring, synd är alltid
aldrig dör. Men jag måste säga, jag tror på det här. Det kommer att bli en folkomröstning. Och vi ska ha varit med för länge sedan, tycker jag. Tänk vad mycket lidande vi hade sparat om vi hade varit med sen. Tänk alla i Sverige som de sista 20 åren har lidit och dött av asbestos. Hade vi varit med EG hade de sluppit från EG, så är asbest inget farligt. Nu kommer det att bli 3 linjer i vanlig svensk ordning. Det kommer att bli först Moderaternas linje. Du som tycker att Sverige ska tillhöra Europa. Du som vill kunna resa och arbeta fritt. Du som vill kunna äta en god entrecôte och dricka ett glas rödvin. Du som gillar solsken och tulpaner, rösta ja, rösta med oss. Så blir linje 2, det är sossarnas. Du som tycker att Sverige ska tillhöra Europa. Du som vill kunna resa och arbeta fritt. Du som vill kunna äta en god entrecôte, dricka ett glas rödvin eller ett alkoholfritt alternativ. Du som gillar solsken och tulpaner och solidaritet. Rösta ja, rösta med oss, så blir nej linjen. Du som inte tycker att Sverige ska tillhöra Europa. Du som tycker att vi ska bygga höga murar runt vårt land och förhindra folk att resa och arbeta och bo i jordkulor. Du som tycker att vi ska lämna tillbaka E4. Du som nöjer med blodpudding och lättmjölk. Du som skiter i stackars fattiga siciliska bönder och folk med asbestos och ansvarslöst och borde förbanna mig inte få rösta. Men ska du ändå rösta på linje 3, får vi se om räkningen och rösta sen.